Samhället är ganska sårbart och vem som helst kan i princip drabbas av skuldproblem. Jag har följt skuldsaneringslagen som kom 1994, och det handlar ju om då att man kan få skulder avskrivna om man har så stora skulder att man aldrig kommer att kunna betala av dem. Jag har varit intresserad av att se vägar in i och ut ur ekonomiska svårigheter och skuldproblem. I dagens samhälle så är ju väldigt många skuldsatta egentligen, men man har skulder som man klarar av. Man kanske har boende, man kanske har en bil, man har studielån. Att det tillhör liksom livet att ha vissa skulder. Men vi har en väldigt kreditbaserad konsumtion idag. Vi konsumerar först och betalar efteråt, och det gör ju då att vi får en ganska sårbar ekonomi. Vi lever också i ett konsumtionssamhälle där mycket konsumtion kopplas också ihop med identitet. Jag är vad jag konsumerar. Man kan se två förlopp in i en omfattande skuldproblematik. Dels att det kan gå väldigt långsamt, att det är en faktor som påverkar den andra. Man kan få mindre inkomst, man kan få svårt att betala räkningar. Något som går sönder eller man blir sjuk med kostnader för läkarbesök och medicin. Att det blir som en snöbollseffekt som sträcker sig över tid. Men det kan också hända någonting väldigt plötsligt. Ett dödsfall, sjukdom, arbetslöshet eller som vi kan se mer samhälleliga faktorer som coronaviruset till exempel. 1985 så avreglerades kreditmarknaden, och då var väl lite som att dra ur en propp, att då ville banker och kreditgivare låna ut pengar, och där startade den här ändrade inställningen till lån. Sen hade den nog bara ökat. Man kan låna pengar väldigt snabbt, sms-lån, man får erbjudanden om lån. Det kan komma hem brev, nästan färdigkryssade, att det bara skriva under att man får låna pengar. Har skulderna väl kommit till kronofogden så börjar räntan ticka på, eftersom inbetalningarna som sker till kronofogden går i första hand mot räntan och inte kapitalet. Är det bara räntan som betalas, eller knappt det, och skulden ökar hela tiden, så tappar man motivationen att betala sina skulder. Det hjälper inte hur mycket man än betalar. Och det slutar med att man kanske då behöver söka skuldsanering. Men det här blir en väldigt lång process som kan handla om många, många år. Skuldproblem skapar hälsoproblem, både psykiska och fysiska problem. Det påverkar relationer, det påverkar sociala nätverk. Man kanske inte vill träffa någon för man har inte råd att bjuda. Man skäms över situationen. Det kan ju finnas vissa saker man kan göra. Att ha överblick över sin egen ekonomi är ju ett sätt. Vad har jag för utgifter? Är det något jag kan dra in på? Är det småutgifter som tillsammans blir en del pengar när man verkligen räknar ihop det? Matkontot, kan man påverka det? Ett sätt är att man själv har kontroll över sin egen ekonomi, att man inte överlåter det till en annan person. För då kan saker ting hända som man inte vet om, och det är viktigt att man har koll, att man inte skriver under saker och ting som man inte förstår. Jag ser att kvinnor har kanske supportat män, men inte haft någon del i skulderna, men sitter sedan med skulderna för att man har skrivit under. Har man skulder, räkningar som man inte kan betala, så kan man ju ta kontakt med fordringsägare, beskriva situationen och se om man kan göra en överenskommelse. Ett råd är ju om man känner att man har en skuldsituation som man inte kan ta sig ut, det är ju att söka hjälp i tid. Och kommunerna har ju skyldighet att ha budget- och skuldrådgivning, så att man kan vända sig dit, och det är också gratis.